Det här är en girls only film och ni gubbar som är nyfikna, ni får ju självklart titta också. Jag är inte bara en passionerad husbilsåkare, jag är även frisör. Och jag ska tipsa om lite hårgrejer som kan uppstå under husbilsresandet. Och med lite enkla tips, man har inte alltid tillgång till el. Så vi ska kika på lite åtgärder som man kan göra för att förenkla livet men ändå se ut som folk. Och prenumerera gärna på vår YouTube-kanal. Den handlar om resor och restips och camping. Och följ gärna vår Instagram och Facebook så missar ni ingenting som dyker upp. Bara en sån enkel sak som inomhusmiljön i husbilen. Det är inte alltid 100 för varken hår eller hud. Det finns en viss naturlig ventilation. Men jag känner själv att har vi legat och flämpat här en gubbe, en tant och en hund i en kväll och en natt så är det lite kletigt i luften kan man säga. Så jag brukar börja med att öppna takluckan faktiskt. Oj. Oavsett, nu är inte vi vintercampare så det är aldrig 20 grader kallt, men är det aningens kallt så brukar jag ändå öppna ett hack. Det blir lite dyrare att värma upp, men då har en vinst i att du får bättre luft inne. För både håret och för huden. Och ibland när man vaknar så har man en liten hurv vid sidan eller här bakgrunden där. Man har gnuggat runt och man lägger som en virvelvind. Och det kan man avhjälpa delvis genom örngottet. Det kan man tänka på. Vi tycker inte att det är strävt, men för håret är det strävt. Då kan man använda ett sidenörngott. Och det här kan du såklart göra hemma också. För att slippa den här hurven. Har du inte tillgång till el till exempel och har någonting som du kan blåsa om det med, så är det helt omöjligt att bli av med hurven. Så prova siden. Det finns även inte silke, vad heter det? Ja, jag vet inte vad det heter, men siden är det allra bästa. Det är lite dyrt, men prova det. Ska jag få följa med mig till jobbet så ska vi se om vi kan råda bot på hårproblemen. Jag lever inte alltid som jag lär, så det händer att jag går ut och ser ut som ett troll i huvudet. Och ganska ofta faktiskt. När jag är ledig så tycker jag om att inte vara så fåfäng. Men om man nu skulle vara bland folk och även vill ha lite stil så har jag några tips för detta. När man har sovit på håret en natt så ser man kanske inte helt 10 poäng ut alltid. Men jag ska hjälpa er med en lösning på det. Allt det här kan du självklart göra även om du har tillgång till el. Och då blir det snarare ännu bättre. Men det här är ett litet tips för när man frikampar och kanske inte har tillgång till el. Så när man vaknar ibland så har man en hurv. Den här hurven kanske inte var den absolut sämsta som världen har skådat. Men jag ska ändå visa en lösning på det. Och även en lösning på att få lite mer volym här ovanpå. Jo, det stora dilemmat är ju då att man inte har tillgång till el. Hade jag haft el nu så hade jag bara dragit en plattång på det här och plattat det eller lockat det lite för att se snygg ut. Men för att inte se ut som ett fullkomligt ras när man campar så har jag ett hemligt vapen. Gamla hederliga kardborrespolar. De funkar fint att använda utan el. Så man börjar helt enkelt med att kamma igenom håret. Så det är tovfritt. Och sen behöver man inte vara så noga. Jag har kanske 8 sådana här. Storleken man använder beror på lite hur tjockt hår man har och hur långt hår man har. Det här gör vi på torrt hår. Det ska inte vara blött. Då blir det lite väl tjusigt för ändamålet. Det här är till för att ta ner frisset lite grann och hjälpa till att ge lite volym i botten. Det finns både större och mindre än de jag använder, men till mina längder så fungerar det här ganska bra. Så jag fördelar undan. Jag kanske kör 4 fram och 4 bak.
Jag delar undan halva håret. Sen tar jag en ganska så rejäl bobba med hår. Och sen åker jag gärna lite med den här, för då blir det lite fint utkammat. Det här är den viktigaste biten. Den här toppbiten måste in. För viks den nu åt andra hållet, då kommer det bli ett fult lite veck på det. Så den här måste in. Man klenar in den lite grann i rullen. Och så rullar man in den. Och eftersom den här korvar så sitter den av sig själv. Det gillar vi. Skulle man ha väldigt långt hår så kan det vara svårt att få den att sitta. Men det här är för oss som inte har görlångt hår. Och ovanpå här så beror det lite på hur du vill ha din volym. Jag kanske tar hälften av håret här. Topparna, jätteviktigt så att de kommer in. Och vad är det som nu ger volym på håret? Jo, det är riktningen som håret har från botten. Så sätter jag en spola så här, då får jag volym här från botten. Jag ska göra motsatta så ska du få se skillnaden. Sätter jag den så här, då är riktningen inte upp från hårbotten utan den är ut. Så då ska du få en fin volym här, men inte volym från botten. Så det är jätteviktigt att man ser till så spolen går upp om det är volymen man är ute efter. Vill man inte ha volym utan bara ha fina toppar så kan man ju bara lägga den som den här. Jag vill ha lite volym så jag provar det. Och då rullar man ju spolen lite efter hur man vill ha sin bena. Jag vill ha min bena lite åt det hållet. Då rullar jag också håret så. Och volymen är rakt upp från håret. Eller från botten. Och det ger också en volym från hårbotten. Sen kan man ta den här sista chanken med hår. Och rulla upp. Hade jag nu varit hemma eller jag har tillgång till el så hade jag i det här läget blåst lite med en hårblås för att värma upp det här lite. Men poängen med det här är ju nu att vi inte har el. Så då får jag helt enkelt gå runt så här. Så, som sagt, det här behöver inte vara noga. Det viktiga är att topparna kommer in. Och hade jag nu haft el så hade jag tagit hårblås och värmt lite på det här. För att värma upp den. För håret omformas av värme eller från blött till torrt eller över tid. Men eftersom vi nu ska ponera att vi inte har någon el så får jag helt enkelt gå runt med de här ett tag. Och så här gjorde damerna på 60-talet så att vi får låtsas att vi är tillbaka till den tiden. Så det är nu du plockar fram din kaffekopp. Det viktigaste såklart, kakan. Sen sätter du dig och läser en timma. Är det varmt och sol ute så är det toppen att sitta ute och värma upp det här. Om du kan med. Regnar det ute så behöver du inte göra det här överhuvudtaget för det kommer bli förstört. Så det här är för fina dagar. Du kanske får sitta en timma ungefär, skulle jag tro. Får du roa dig en stund. Ja, det glömde jag säga. Om det är volymen man är ute efter, då kan man ta en liten strimla spray bara på innan man börjar sitta i sin, vad ska man säga, verkningstid.
man kanske inte är jättefager med de här i. Så det kanske inte nu det blir några barn gjorda. Men hur gör ni när ni är ute med husbilar egentligen? Är ni tipptopp hela tiden? Jag är nog kanske inte det. Jag har en fleecetröja som jag nästan bor i. Eller 2 eller 3. Det kanske inte är det mest fancy pants man kan ha på sig, men det är hemskt gött. Men jag så tänker att ibland vill man ändå kanske vara lite snygg. Och vi frikampar en del utan ström. Kanske man kan se lite fiffig ut. Och är det till semester så kanske inte det är kaffe ni dricker nu. Kanske ett glas vin. Det har väl gått ungefär 1 timme. Så vi ska se vad som har hänt. Då drar man försiktigt ur alla spolar. Och rör dem inte till att börja med. Du ser, det blir fantastisk volym ovanpå av väldigt enkel, av ingenting egentligen. Säg att man egentligen hade velat ha lockigt hår. Då får man använda mindre spolar än det här. Och då får man inte ha allt för långt hår för att det är svårt att få utan värme. Eller då får man sova på det om man känner för det. Men mitt syfte idag var att få fina toppar och få lite volym. Jag har precis plockat ut spolarna bara. Jag ska ta lite glansvax bara och sätta på topparna. Pyttelite. Det är som en halv ärta. Och så mojar jag runt lite grann bara i håret. Inte så mycket i botten, för det är inte där jag vill ha mitt glans, utan jag vill ha det på längderna där jag har lite dåliga toppar. Ja, men vad tror vi om den här volymen? Kan den funka en dag på fricamping? Som jag sa innan så kan du ju självklart göra detta hemma också. Men då hade jag myglat lite och använt lite värme på för att det ska gå snabbare. Och varför gör man inte det på blött hår? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man givetvis. Men då tar det 100 år att torka. Det kommer inte gå att självtorka det här knappt över ens en natt. Och det är torrt. Och sen blir det en annan typ av, då blir det verkligen lagd. Det blir en annan typ av lockar eller läggning på som man blir väldigt tjusig. Om du tänker lite gala eller sådär. Vill du se så på camping så funkar det ju såklart hur bra som helst. Men jag vill bara ha lite fräschhet i håret. Det finns vissa produkter man kan använda för att underlätta för sitt hår under campinglivet. Det kan ju vara ett dilemma när man frikampar speciellt att man har inte jättestora vattentankar. Och att både tvätta håret och skölja och i med balsam och skölja. Det kan gå åt vatten som man inte har. Själv använder jag en leave-in-produkt istället. Jag har ganska torrt hår. Jag behöver verkligen balsam. Så jag tvättar håret, handdukstorkar och in med leave-in-produkten. Det är som en kur som man låter sitta i. Den är både bra för håret och spar vatten. Och det gillar vi. Så hör med din frisör vad hon har eller han har för produkter att erbjuda. Så finns det säkert något liknande. Och sist men inte minst, det är helt ovärderligt på camping. Det är torrschampo. När man börjar bli lite sunkig i hårbotten, svischar i lite, så ser du hur fräsch ut som helst.
Och speciellt mot slutet på semestern när man börjar få den här lite goda utväxten. Om man är blond som jag, eller tror sig vara blond, så dämpar det utväxten lite grann också så att det ser fräschare ut. Men på med lite torrschampo, kan man igenom det så kommer det kännas som helt nytvättat. Du får fin volym och det här lite fettiga försvinner. Och just torrschampo finns i lite olika varianter. Det finns sådana som är aningen sega, så man ska få lite volym i botten om man känner att man vill ha det. Eller så finns det sådana som du inte märker av, förutom att det blir luftigt och det blir fräsch helt enkelt. Men prata med din frisör så hjälper hon dig med det, eller han. Och egentligen är alla våra campingturer egentligen jättebra för håret. För man ska inte tvätta det så ofta. Så går det några dagar extra så är det bara suveränt för håret. Men man vill ju se fräsch ut ändå. Och såna här spolar finns att köpa på Ica, Kicks, Åhléns, nästan överallt. Din frisör hjälper säkert till att kolla ut en lämplig storlek. Och var nu inte rädd för dessa spolar. Det blir inte som farmor, jag lovar. För man gör det på torrt hår och relativt stora spolar. Så det blir inte alls tantigt. Var inte rädd för det. Och torrschampo. Det hjälper din frisör också dig med att titta ut lämpligt för just ditt hår.